Hur kan jag prata om mina känslor på svenska? Många har det här problemet. Kanske kan du beställa mat eller fråga om vägen, men när känslor kommer saknar du orden. Du vill säga hur du mår, men i huvudet är det tomt. Så var det för mig i många år. Länge trodde jag att jag bara inte kunde prata om känslor på svenska. Men sanningen är, det är mycket enklare än man tror. Och det är otroligt viktigt. Att prata om känslor knyter människor samman. Det hjälper dig att bygga riktiga vänskaper och hitta din nya kärlek. I den här videon visar jag dig hur jag lärde mig att prata om mina känslor på svenska. Med enkla meningar, utan press och utan perfekt grammatik. Och du kommer att se, om jag klarade det kan du också. I början kunde jag prata på svenska om många saker. Jag kunde säga var jag bor, vad jag jobbar med eller vad jag köper. Men så fort det handlade om känslor blev mitt huvud tomt. Jag hamnade i situationer där jag blev ledsen, nervös eller överväldigad och kunde inte säga det. Jag var tyst även om jag ville säga något. Ofta nickade och log jag, fast jag kände mig helt annorlunda. Det var väldigt frustrerande. Ibland blev det missförstånd, för andra visste inte hur jag mådde. Långt trodde jag att jag var dålig på språk, eller inte smart. Men det var fel. Det handlade inte om min intelligens. Jag saknade bara träning med känslor på svenska. Känslor lär man sig inte från listor eller böcker. Man lär sig dem genom att använda dem långsamt. Det förstod jag senare. Det största tankefelet är att vilja ha perfekta ord. Många elever tror att de måste veta rätt ord innan de pratar. De söker i huvudet efter bästa uttrycket eller en krånglig mening. Medan de tänker går stunden förbi. Känslan finns kvar, men modet försvinner. Dessutom finns rädslan att låta fel. Många tänker, tänk om jag gör ett misstag? Tänk om det låter konstigt? Tänk om den andra personen inte förstår mig? Den här rädslan stoppar mer än all grammatik. Och just där ligger problemet. Känslor behöver inga perfekta meningar. De behöver ärliga, enkla ord. Modersmålstalare pratar ofta väldigt enkelt om känslor. De säger inte långa, vackra meningar. De säger saker som jag mår inte bra idag, jag är trött, jag har mycket stress just nu. Det räcker. En enkel mening är ofta starkare än en perfekt, men aldrig uttalad mening. Om du försöker säga allt korrekt och krångligt, talar du till slut inte alls. Men om du använder enkla meningar, uppstår ett riktigt samtal. Folk förstår dig även med fel. De hör din röst, din situation, din ärlighet. Och det är mycket viktigare än perfekt grammatik. Känslor är inget prov. Ingen bedömer dig. Det handlar inte om att låta bra, utan att bli förstådd. Ju enklare du talar, desto naturligare verkar du. Med tiden blir dessa enkla meningar automatiskt längre och säkrare. Men första steget är alltid detsamma. Sluta vilja vara perfekt och börja tala enkelt. Om du vill prata om känslor på svenska behöver du inga krångliga ord. Många elever tror att de måste kunna många emotionella uttryck, men det stämmer inte. I verkligheten räcker några enkla baskänslor. Med dessa känslor kan du säga nästan allt. Till exempel bra, dåligt, trött, stressad och glad. Dessa ord hör du varje dag. Svenskar använder dem hela tiden, och just därför är de så viktiga. Med bra kan du säga att allt känns okej. Med dåligt kan du visa att något inte stämmer. Trött berättar direkt hur du mår fysiskt. Stressad förklarar att du känner inre press. Och glad visar en positiv känsla. Mer behöver du inte i början. Av dessa 5 känslor kan du bygga många meningar. Jag mår bra. Jag mår inte så bra idag. Jag är trött. Jag är mycket stressad. Jag är glad att se dig.
Dessa meningar är korta, tydliga och naturliga. De fungerar i vardagen, med vänner, på jobbet eller på kursen. Och det viktigaste är, du blir förstådd. Försök nu att säga dessa ord tyst eller högt. Bra. Dåligt. Trött. Stressad. Glad. Du märker, de är lätta. Du behöver inte förklara, inte dekorera. Enkelt räcker. Om du kan använda dessa känslor säkert har du en stark grund. Sen kan du lägga till nya ord. Men först behöver du trygghet. Och den får du genom enkla, ärliga känslor. Många tror att en mening måste vara lång för att vara bra. Särskilt vid känslor tänker de att de måste förklara mycket. Men det stämmer inte. Just vid känslor har små meningar stor effekt. I vardagen säger folk ofta bara en kort mening och alla förstår direkt vad som menas. Till exempel, jag mår inte så bra idag. Eller, jag är lite trött. Eller, jag har mycket stress idag. Dessa meningar är korta men ärliga. Och just det gör dem starka. Du behöver inte berätta varför allt är så, om du inte vill. En mening räcker för att dela hur du mår. Längden är inte viktig. Viktigt är att meningen låter äkta. Många modersmålstalare pratar precis så. De använder inga perfekta eller krångliga meningar, utan enkla ord. Om du försöker säga allt perfekt låter du ofta osäker. Men säger du en kort, tydlig mening låter du naturligare. Och naturlighet är viktigare än perfektion när du talar. Folk lyssnar hellre om du talar enkelt och ärligt. Felen märks knappt. Försök fokusera på korta meningar. Säg hur du mår utan mycket tanke. Med tiden märker du att dessa små meningar kommer automatiskt. Då börjar verkligt flytande tal. När folk vill prata om känslor på svenska gör de ofta liknande fel. Dessa fel är mycket mänskliga. Ett av de vanligaste felen är att vänta för länge innan man talar. Man känner något men tänker för mycket. Man söker den perfekta meningen och säger till slut ingenting. Då stannar känslan i huvudet men inte i samtalet. Ett annat fel är att många tror att de måste förklara känslan direkt. De tänker att de måste berätta en historia eller ge en orsak. Men det behövs inte. I vardagen säger folk ofta bara hur de mår, utan förklaring. Ett annat vanligt fel är att elever skäms för att prata om känslor. De tänker att känslor är privata eller för personliga. Därför är de tysta fast situationen är öppen och vänlig. Att jämföra sig med andra är också ett problem. Vissa hör svenskar och tänker, så kan jag aldrig tala. Det stoppar. De glömmer att modersmålstalare också använder enkla meningar. Ett ytterligare fel är att tro att känslor bara låter rätt om de uttrycks starkt. I verkligheten är enkla ord ofta ärligare. Viktigt är, dessa fel betyder inte att din svenska är dålig. De visar bara att du är osäker. Och osäkerhet är en normal del av lärandet. Ju oftare du använder små, enkla meningar, desto färre fel händer automatiskt. Om du säger en känsla och lägger till en liten orsak blir svenskan direkt äkta. En känsla ensam är bra, men med ett varför blir meningen levande. Då förstår den andra personen dig bättre och samtalet känns naturligare. Du behöver inte förklara en lång orsak. Ett kort tillägg räcker helt. Till exempel, jag är trött eftersom jag sov lite. Eller, jag är nervös för att jag har ett viktigt samtal. Eller, jag mår bra eftersom det är ledigt idag. Dessa meningar är enkla, men de kopplar känsla och situation. Precis så pratar folk i vardagen. De säger inte mycket, men tillräckligt. En känsla plus en kort orsak visar öppenhet och skapar närhet. Så uppstår riktiga samtal, inga torra svar. Du kan också använda mycket små ord, som på grund av eller för att. Det räcker. Till exempel,
Jag är stressad på grund av jobbet. Eller, jag är glad för att du är här. Du märker, meningen får direkt mer betydelse. Viktigt är. Orsaken behöver inte vara perfekt. Den måste bara vara ärlig. Om du inte hittar en orsak är det också okej. Men har du en, prova att säga den. Med tiden blir det lättare. Din svenska låter då inte bara riktig, utan mänsklig. Och just det gör samtal på svenska varma, öppna och äkta. Många är rädda att prata om sina känslor på svenska, för de kan göra fel. Den rädslan är helt normal, men den hindrar dig från att tala på riktigt. Viktigt att veta. Fel är tillåtna. Alla gör dem, även infödda. Särskilt med känslor handlar det inte om perfekt grammatik, utan om ärlighet. När du säger hur du mår, lyssnar folk först på känslan, inte på felen. De märker om du är öppen. Och det är det som räknas. Många visar förståelse eftersom de ser att svenska inte är ditt modersmål. De vet att det krävs mod för att prata känslor på ett annat språk. Ofta svarar de långsammare, vänligare eller ställer frågor. Det är inget problem, utan hjälp. När du talar ärligt skapas tillit. Du behöver inte gömma något. En enkel mening med ett litet fel är bättre än att säga ingenting. För varje gång blir rädslan mindre. Du märker, inget farligt händer. Tvärtom blir samtalen lättare. Att visa känslor är ingen risk, utan en bro till andra människor. Den bron kan du bygga även med enkel svenska. I vardagen är känslor på svenska viktigare än i läroboken. På jobbet räcker en enkel mening när dagen är stressig. Säg till exempel, jag är stressad idag, eller allt är för mycket. Är du osäker kan du säga, jag är lite nervös. Det är helt normalt. I vänskap vill folk höra hur du verkligen mår. Säg, jag är trött idag. Jag är inte på topp, eller jag blir glad att se dig. Korta meningar skapar närhet och samtalet fortsätter ofta av sig självt. Om du är ledsen, säg, jag mår inte så bra. Ingen kräver en perfekt förklaring. På dejter gäller samma regel. Enkelt är bättre. Säg, jag är lite nervös, eller jag trivs väldigt bra just nu. Dessa meningar är inte svåra, men säger mycket. Känslor hjälper också hos läkaren, myndigheten eller på kursen. Exempel. Jag är rädd, jag är förvirrad, jag är trött men motiverad. Sådana äkta meningar kan du använda direkt. Ju oftare du uttalar känslor, desto naturligare blir svenskan och riktiga band uppstår. Nu gör vi en liten övning, helt lugnt och utan stress. Hur mår du just nu, precis nu, medan du lyssnar? Du behöver inte säga en perfekt mening. En enkel känsla räcker. Du kan till exempel säga, jag mår bra, jag är trött eller jag är lite stressad. Säg meningen tyst eller högt, det spelar ingen roll. Om du vill kan du lägga till en liten orsak. Säg till exempel, för att jag jobbat mycket eller för att jag är glad att lära mig svenska. Ta gärna en kort paus och säg meningen en gång till. Ju oftare du gör det, desto lättare blir det. Hjärnan lär sig att koppla känslan till ord utan att tänka. Precis så fungerar äkta tal. Du behöver inte förklara något. Ingen bedömer dig. Du kan göra övningen varje dag, morgon, kväll eller på vägen. Fråga dig bara, hur mår jag nu? Och säg en enkel mening på svenska. På så sätt blir svenskan steg för steg en del av dig. När du börjar prata om dina känslor på svenska händer något viktigt i hjärnan. Du översätter mindre och tänker mer direkt på svenska. I början tänker många elever fortfarande på sitt modersmål, känner något och söker länge efter rätt svenska ord. Det tar energi och gör en osäker. Men känslor är direkta. Du känner dem innan du tänker på dem. Därför hjälper de starkt
i språkinlärningen. När du säger ”jag är trött” eller ”jag är glad” eller ”jag är nervös” kommer meningen ofta snabbt. Det går snabbare än med svåra ämnen, för hjärnan kopplar känslan direkt till svenska. Du behöver färre omvägar. Med tiden märker du att meningarna kommer automatiskt. Du tänker inte längre på grammatik, du bara pratar. Det är ett stort steg mot flytande svenska. Samtidigt växer ditt självförtroende. Du märker att du kan säga mer än att beställa eller fråga, utan också något personligt. Det ändrar hur du känner dig i samtal. Du är inte längre bara någon som lär sig svenska, utan någon som uttrycker sig. Det gör dig modigare. Många elever säger att de känner sig närmare andra efter sådana samtal. Känslor skapar kontakt. Och just den kontakten hjälper dig att prata oftare och vara mindre rädd. Ju oftare du ser att folk förstår dig, även om svenskan inte är perfekt, desto lugnare blir du. Din svenska blir mer flytande eftersom ditt huvud är mer avslappnat. Och till slut är just det nyckeln. Du behöver inte kunna alla känslor, varje ord eller varje nyans. En känsla räcker. En mening räcker. Du behöver inte förklara allt. Om du kan säga ”jag är lite osäker” eller ”jag trivs här” har du redan kommit långt. Tillåt dig att prata enkelt. Fel är okej, pauser är okej, enkelhet är okej. Om ämnet hjälper dig, skriv gärna i kommentarerna vilken känsla du kan säga på svenska idag. Kanske är det bara ett ord, kanske en mening. Båda är perfekta. Och om du vill, stanna kvar, lyssna vidare och prata med mig. Din svenska växer just i dessa små stunder.